Fantastisk möjlighet nu att med det jobbet som släktdata gör att koppla ihop sig till bilderna i Svenskt porträttarkiv då, med vilken rad i boken det finns, va. Jag skrev ihop det här. Här har Omar, han är den som är drivkraften av det hela. Han har då skannat in 800 000 böcker. Och de här 800 000 böckerna, de ligger då alltså på Svenskt porträttarkiv. Och Svenskt porträttarkiv är då så fantastiskt att de har ett API, de har unika ID:n för varje bild, och sen så har de eldsjälar och så säger att den här bilden är samma som en annan person då. Så nu är jag på Herman Lundström då. Nu har han inga kopplingar till något annat, men vi har ett porträtt-ID här nere. Den lades till 2008. Så har vi tur nu så har jag kopplat det här till, nu kör jag ett annat verktyg då, som i vilket data har vi då att Herman Lundström är samma som det där ID:t? Svensk kyrkohistoriker. Så vi har att där laddar vi upp våra bilder. Här är artikeln om honom. Och sen har vi lite metadata om var han ligger begravd och så vidare. Och sen har vi länkar då. Så han har då ett GND, alltså tyska ID, och så vidare och så vidare och så vidare. Han finns i Libris, han finns som Libris som författare. Här skulle man ju då kunna säga att Herman Lundström finns i en kyrkbok med ett släktdata ID, va? Det vore ju snyggt. Och han finns ju även i Svensk biografisk lexikon. Och här har vi då som pekar tillbaka till den här posten. Och den posten här är API:et. Så det de har gjort är att de har skannat. Omar har skannat en massa bilder. Bilderna har sedan OCR-rats. Och OCR-ringen har då lagt in i en databas. Så går vi längst ner och tittar. Så suggestion, det är Filipstad namn, bam, bam. Och det får man, tror jag, från den här rutan. Så man kör machine learning på den där och så slägger man in det här. Och sen så låter man då Herman Lundström och sånt bli det officiella namnet när människor har, som jag här då, så har jag varit inne och bekräftat teologikandidat, vilket kanske inte var så bra, präst och så vidare. Här kör vi om textsträngar, vilket inte jag tycker är så snyggt, men det är en annan femma. Och så vidare. Så här så ligger alla ändringar som jag har gjort, och det var bara jag som hade gjort det där. Och här uppe ligger filnamnet, data och sånt. Så det man skulle kunna göra här, det är att man skulle kunna säga, lägga på en url. Tittar vi på den gubben nu då. Bom, bom. Det är väl den gubben. Och då har det inte lagts på någon url här, va? Vilket är ett misstag. Så om vi går och fråga med den här igen, så borde den urlen ligga på den här. Och när jag lägger in den urlen då, så dyker det upp i API-datat. Så här har vi liksom ingen bild i vår artikel, men vi har ett bildbibliotek här borta. Så, och det, då, vi har ju, Wikipedia är ju väldigt skrikigt, så där har vi då att man inte ska lägga in automatlänkar och bla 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 och så vidare. Folk blir helt galna. Så just nu så lägger jag bara upp bilder och så får de styra om dem de vill. Så nu lägger jag på den här länken hit. Men det skulle ju lika gärna kunna vara att det var en länk till de här i släktdata. För släktdata har fungerat så vackert, om jag förstått det rätt här, att det som transkriberas ifrån en bok, och nu tror jag boken är 113701. Boken heter F13 och sen är det post 800, men jag är inte säker. Så ligger då själva texten här, och den heter med namn och så vidare. Så det vi skulle göra då, det är att säga att bilden på Åke Danielsson, bam bam, har samma som det här. Och sen så finns det väl här nere då, bild AID. Så här kan man då ha Arkiv Digitals bildsida. Så står man på den sidan, så skulle den sidan kunna söka i släktdata och se alla transkriberade poster som finns på den sidan. Sen kunde man ta alla transkriberade poster och söka i Svenskt porträttarkiv och sen få tillbaka alla bilder som är
har med de personerna att göra. Det som vore ännu coolare vore ju om man kunde uppgradera släktdata och säga var den här raden finns. Men det känns väl inte så noga, utan det ligger 10-20 personer i värsta fall på samma kyrkbokssida. Och då får man väl ha något UI som är förlåt, som är, visar bilderna på sidan om eller någonting. Ja, men så då har vi den, och så har vi AI för Svensk Porträttarkiv. Och så kan vi nog säkert koppla ihop det här. Om någon orkar skriva koden. Wikidata och Wikipedia och sånt där vill ju inte vara med i leken när vi går ner till Åke Danielsson. Herman är ju okej för oss, va? Ska vi se om vi refreshar den här om... Nej, jag har inte lagt in någon... Jag har lagt in Wikipedia-länken har jag gjort, va? Nu ska jag se, last name. Kommer de i någon ordning? Där har jag, ja. Så nu är klockan 10.06, 17.06. Och då har jag lagt in den här och jag har user-idet det. Då ligger den där. Så då skulle man kunna söka då på alla... Här skulle man då ha att man lägger in släktdata-kopplingen med urlen och så kunna söka på den. Att... en tvåstegsraket då. Så man får ut vilka personer som finns på en viss sida ifrån Arkiv Digital och så vidare och så vidare. Ja, lite spännande är det. Men som sagt, det här duger inte för Wikipedia. För Wikipedia vill bara ha idel adel. Den här gubben är ju okej, va? För han är präst och fin i kanten. Men enkla människor går inte. Så då får vi bygga någonting utanför. En variant som kanske inte alla gillar är att man tar en Wikidata-kopia som heter Wikibase. Coolaste kanske vore att integrera det i de som kan programmera, typ Svensk Porträttarkiv. Och ha det. Ja, tackar.